Ser ni i programmet at jeg kommer fra Norge, så jeg lurer på hvor mye dere skjønner norsk. Men så kan vi for så vidt lugna ned og si at det er jo faktisk ikke bare norska som jeg prater. Jeg har en mørk bakgrunn fra Sverige faktisk. Så jeg har bott i utlandet i ganske mange år, men jeg har en bakgrunn som ligger i... Ja, så jeg håper jeg kan prate fornuftig svenska efterhand her som ni, som jeg kom inn i presentationen vidare här, och blir det någon blandning så är det lite miljöpåverkan bara. Men jag är biolog då, så jag har lite annan bakgrund än de flesta här antagligen, men jag jobbar med skador och fuktproblem och sånt som kommer i hus som man inte gärna vill ha där. Och det betyder att vi ser ofta på det som gått fel, men även också i och för sig det som av och till fungerar överraskande bra. Och det är det som är viktigt att lära av både skador och det som inte är skador. Står man i ett gammalt hus så ser man att här har varit djur i alla år och så är det fortfarande ingen röta. Det är jätteintressant. Varför har det gått bra? Och jag har ingen väldig erfarenhet av lerklyvning eller lergolv eller någon sådana konstruktioner i för sig. Och det är inte så viktigt, för det är viktigt att börja tänka, vad tror vi kan fungera? Vad har vi för erfarenhet och vad kan man lära av det vidare? Och jag har väldigt fokus på det här mikroklimatet. Det säger egentligen allt när det gäller risk för skador eller inte. Och jag jobbar med en 30 års tid och som jag sa, jag har ju en svensk bakgrund. Och tittar man i passet så står det faktiskt födelseort Trosa Vagnhärad. Det ska man inte tro, men det är inte långt härifrån faktiskt. Så det är ganska otroligt hur cirkeln sluts på något sätt. Inte för att den är slut riktigt ännu då. Jag hoppas det är en stund till på den då i och för sig. Men jag bor i Oslo och jag flyttade dit för många år sedan och vi jobbar med skador. Poängen är ju, som han, skadereglerna, sa här också, att han kanske sjutton på att hitta skador i vilket som helst hus. Och det är egentligen inte det som är så viktigt. Det kan man säga, det är bara att titta på 50 människor. Jag kan ju räkna med att hitta någon skavank på alla här. Men vi fungerar ganska bra i alla fall. I alla fall jag tycker det fungerar ganska. Men det är någonting med att man ska förstå att skador är egentligen inte ett stort problem. Skador är ett problem om det är värre, om det utvecklar sig mer än vad man förutsäger och vad man hade tänkt det skulle göra. Är det en liten utsnitt av... Är det så? Går det att ställa skarpare eller är det skarpt nog? Det här är i alla fall en del av Oslo. Och som var pricka i där vi har varit på inspektioner. Och poängen är att man kan gå in i vilket som helst hus och det stämmer det att man kan hitta skador överallt. Men det är alltså inte viktigt. Det är viktigt att förstå, är det en skada som man behöver göra någonting med eller en skada som faktiskt... är helt okej. Okay. Det kan man leva med. Man skaffar glasögon så kan man leva med dålig syn i alla fall. Liksom det är någonting med att tänka, vad är det som fungerar? Om man den förståelsen, så är inte en skada en katastrof eller ett bekymmer egentligen. Det är bara en information som berättar om vad som har hänt eller vad som händer. Och utifrån det så kan man tänka, vad kommer hända vidare? Och då inser man att ja, men det här är någonting man kan ofta leva med, att det är en viss problem kanske, men det gäller att skilja på det som är allvarligt och det som inte är så problematiskt. Då. Och det gör vi med mycket att vi är ute i byggnader och att vi är på labbet och tittar på prover som man får in också. Och så får man tänka på det med vatten. Vatten är ju inte nödvändigtvis ett stort problem. Man kan tänka att vatten är ju en del av det vi använder och har använt för att bland annat att transportera i vatten. Och timret tog inte nödvändigtvis skada av det den gången. Och då kan man tänka att det regnar när vi bygger. Kanske man transporterar vattnet till och med timmer. Det är liksom lite bakgrund och i alla fall så går det ganska bra med den fuktbelastning som är där. Så bygger vi faktiskt av vatten. Det ska man också komma ihåg. Det är hårt vatten det vi bygger av. För det är alltså ihopsatt av koldioxid och vatten så blir det träverk. Så vatten är ju liksom en del av verkligheten runt oss. Sen är ju hela poängen att det som händer sen det är att det kommer några rackarns svampar eller insekter och äter den här träverket som är där, sockermolekylerna. Och då bryter de ner och får energi, som vi får i och för sig också. Och så frigör de faktiskt vatten. Och det ska komma tillbaka till att det kan faktiskt ha en inverkan på skadutveckling. Det vatten som frigörs från vednedbrytningen i sig. Så man kan få en acceleration av skador beroende på hur mycket tätskikt som ligger i konstruktionen och hur väl vattnet kan avdunsta eller inte. Så det har faktiskt en praktisk betydning om det är en diffusionsöppen, alltså öppen eller en ångtät konstruktion. Och det kan vara ganska mycket vatten om man, hur man ska räkna, men tar man hälften av cellulosan i ett stycke virke och bryter ner med 50%,
så frigör man över 1,5 liter vatten där, eller nästan 1,5 liter vatten. Och det är ju ganska mycket, man tänker att det kan betyda någonting. Om man har en diffusionsöppen konstruktion så, och det går över lång tid, så är det bara avdunstar sakta men säkert, och koldioxiden försvinner ut i atmosfären, och det liksom spelar ingen roll. Och så har man, så man kan ta en samma svamp i samma virket som utvecklar sig kanske på 100 år. Så tar man i princip samma svamp med samma fuktbelastning, initialfuktigheten, virket, och stoppar in i en tät badrumsvägg. Och så börjar svampen att växa, för den precis kommer igång. Och när den växer så frigör den lite vatten, och blir fuktigare. Så växer den lite fortare, det var ännu bättre, så bara accelererar skadan. Och det betyder att man skadar som kanske tar 100 år i en timmerväg och utveckla sig. Den kan gå och utveckla sig på ett par, tre år i en badrumsvägg. Med samma svamp, samma virke. Just för att det är en helt andra fysiska förhållanden runt själva virket. Och den kunskapen måste man ha med sig om man ska förstå skador. Och egentligen förstå konstruktioner också. Och sen om man har vatten i konstruktioner, eller om man har en badrumsvägg och får vatten på väggen, så är det klart att det är någonting som man får förstå vilken konsekvens det har i praktiken. Om det blir ett problem eller om man kan leva med det. Och just det med att vi brukar säga att torrt virke, det ruttnar inte, och det är i och för sig rätt. Och kan man ha det helt torrt så händer ju ingenting. Och det är därför man ofta lägger ett offerskikt eller ett skärtskikt över den ytan man ska spara på för att den inte ska ruttna. Då har man kanske att panelen i sig i det här tillfället, den ruttnar istället. Men som den här kyrkan Urnes i Norge, som har en nordportal som har stått där sedan, ja, den är från 1060 cirka. Den har inte ruttnat, för den står så pass skyddat och bra i alla fall. Så det kan gå bra med organiska material, även om det sker en regelbunden uppfuktning. Men förr eller senare så kanske det ruttnar, och det är ju sånt där. Hela naturen ska ju cirkulera, kan man säga. Så vi försöker bara försena den processen mot nedbrytning. Men om man tänker efter, alltså Venedig eller stora stadsmiljöer står faktiskt på träpålar som är slått ner i marken. Som vilar på dem som är slags fundamentering. Och poängen med det virket är att det håller sig väldigt bra, för det är helt genomdränkt av vatten och i syrefritt miljö. Och då ruttnar det inte. Så det är faktiskt, vatten är inte ett problem nödvändigtvis, men det kan vara ett problem. Det är en sjunktimme vi tog upp ur en älv i Norge som har legat där i 80-100 år. Det är knallfriskt i själva virket, för att det har inte varit tillräckligt med kombinationen av både organismer och syre och temperatur som har gjort att det skulle kunna ha ruttnat. Men sen är det, om vi inte klarar att hålla det helt torrt, om vi får optimala förhållanden, då kan det ruttna fort också. Så man måste ju undvika de där riskmomenterna som kan vara med olika konstruktioner. Och sen är det där som jag sa, att med 50 människor här, så vi har ju alla en eller annan skavank. De flesta av oss har ju ganska små problem. Och i samma med hus och konstruktioner, de flesta kanske helt oskadade eller lite som små problem. Och så någon som har lite större problem, och självklart någon som är ganska allvarligt drabbade på något sätt. Men det är egentligen ganska liten andel av det vi ser av skador. Och det som jag tycker är typiskt för Sverige till exempel, att man är så livrädd för äkta husvamp. Och Norge så är man ju absolut inte på samma sätt livrädd för det. Det är en rötsvamp och det är problematiskt, men det kan man åtgärda. Och det är just att det är kunskapsbrist som ofta är anledning till att man är väldigt rädd för en del problemställningar. För att man inte riktigt vet hur man ska hantera det där. Så jag skrev en bok, eller en artikel om det där i Svenska byggnadsvårdsföreningens tidskrift för några år sedan. Varför är husvamp farligare i Sverige än i Norge? Och det fick jag en del kommentarer på. Men i och för sig, jag skriver några böcker också, och bland annat en bok om mögelsvamp. Och den är översatt till svenska, otroligt nog. Alltså, det gick den vägen. Och jag försökte översätta själv, men då skrattade min syster som jobbar på universitetet i Göteborg att det var den mest roliga översättningen hon någonsin har sett till svenska. Så den är ganska hyfsat fixad på nu. Och nu ligger det 58-59 böcker där nere som ni kan ta en var. Eller om någon som sitter ner på hörnet tar allihopa. Det får ni göra som ni själv vill då, i och för sig. Men det är bara att ta och om ni lovar att läsa den. Så det är bara att ta i pausen efteråt. Så går han att läsa lite mer fakta om olika problemställningar runt mögel. Men just att träkonstruktioner kan stå, även om de står exponerat för väder och vind eller fuktbelastning, då, kan stå jättelänge. Det är världens äldsta träbyggnad från 1607. Och det är stort sett originalmaterial, eller 70% originalmaterial fortfarande.
Så det kan stå jättelänge. Och så tänker man att ja, så är det alltid, men det kan ju vara att man har reparerat efterhand. Här är jättemycket reparerat, så det är inte att allt är jättegammalt bara för att det själva huset är så. Som är ett bad eller en konstruktion, det kan man reparera gång efter gång. Men det kan vara att stora delar i alla fall är ganska oskadade efter lång, lång tids exponering. Och så kan det gå ruskigt fort på nya konstruktioner som är helt oorganiska. Så man tänker, här kan inte ske skador. Och jag sitter i Nordsjön och tittar på mögel på stålkonstruktioner. Eller på helt nybyggda, bara betong. Så man ska i och för sig tänka att det kan uppstå problem var som helst. Och sen så om man säger att lerklining eller andra oorganiska material, det är ingen möjlighet för möglet att växa i det egentligen. Det kan vara ytföroreningar, det kan vara blandningar och andra ämnen som kommer in, träflis eller något sånt. Det är några tunnlar, vägtunnlar i Norge som har en svensk brandskyddande puts i taket. Och den putsen, för att den ska sitta ordentligt, så är det en inslag på cirka 5% träfiber. Och när den är inne i den fuktiga tunnlarna så möglar den som bara 17. Men det är svensk puts då, så det är ju inte någon norska orsak. Men poängen är att man ska förstå att det kan uppstå skador om förhållandena är optimala. Så man kan inte säga att det här materialet är oorganiskt, det är inget problem. Jag vet inte hur många av er som tänkte när det kom in här första gången att det var lite speciell lukt här. Några nyckar, och det är ju hela poängen att här inne, och nu är vi så vana, nu känner vi inte lukten av det överhuvudtaget, kanske. Och här inne så är det lukter alltså som actinomyceter, en slags bakterier, trådformiga bakterier som ser ut som mögel i mikroskop. De växer på fuktig mur, fuktig tegel och sånt. Så här inne är det en slags mögelskada då, som inte är organiskt material, men de får lilla föroreningar som kommer från fotavtryck eller vad det skulle vara, och damm som gör att de kan växa i alla fall. Så man ska inte säga att ett oorganiskt material är garanterat fritt för skador. Det kan uppstå problem i alla fall. Sen är ju poängen att man får ju försöka komma underfund om varför uppstår skadorna och när de uppstått. Har man ett hus så har man ju en nybyggsfas, man har en användningsfas, och så kanske man ändrar på det här. Kommer nya faktorer som kanske är precis samma som var tidigare. Och kommer vi in här och tittar på en skada, så kan det vara massa olika orsaker till det, eller flera tillsammans, som är det som har förorsakat den skada vi står och tittar på. Och då gäller det att veta vad som är orsakerna, som inte bara gör vi rättar upp någonting. Och så är det fortfarande en belastning som gör att man får en vidare skadeutveckling. Och det kan komma i form av både dåligt inomhusklimat, det kan vara alltså mögelskador, missfärgning, rötskador eller lukt, eller vad det ska vara, olika insekter och vad det skulle vara. Så det är många möjligheter eller risker för skador i en konstruktion eller en byggnadslivstid. Och då har man ett hus, så kan man alltså olika ställen och olika tider med olika exponering hitta helt olika problemställningar. Ja, det är ingen problemställning, det är mig då, i och för sig. Men det är i alla fall att man får tänka vad man kan förutsätta. Är det som man tror det ska vara, eller är det något annat? Och är det något annat, så kanske man ska börja reagera lite mer än övrigt i alla fall. Men bara det att tänka att hus, de var ju våta när man byggde dem redan. Och det kan man ofta vara det som man hittar av skador. När man öppnar ett golv, och det, till exempel ett badrum, så kan det vara att det ser ut som det har uppstått en skada. Men det kan vara helt gamla skador som kommer till synen när man öppnar en konstruktion. Så man måste veta, förstå historiken, förstå konstruktioner för att kunna tolka det på rätt sätt och göra rätt åtgärder. Och det är klart, det är bra om man kan lite byggnadsekologi. Alltså det är inte, ekologi finns inte bara utomhus, den finns ju inomhus också. Med olika förutsättningar för mögelskador i det här tillfället. Och vad är det som finns som möjligheter och risker för att kunna få skador eller undvika skadorna, så gäller det att se på det. Ett litet exempel på hur olika egenskaper, där är gipsskivor och som träfiberskivor som har stått ner i vatten. Och så ser man hur fort det suger upp fuktighet. Och såna här OSB-skivor, de suger ganska lite, så efter 2 veckor så har det sugit cirka 5 centimeter upp i skivorna. Men sätter man en gipsskiva vid sidan av precis samma fuktbelastning, så stiger fuktgradienten, fruktfronten, cirka 1 centimeter i timmen första dygnet. Så avtar det lite grann för att det avdunstar från ytorna och det, tyngdkraften gör sitt till. Så det blir, men i alla fall efter en vecka och kanske 2 veckor så har man en fuktfront som ligger upp i en halv meter cirka. Så olika material med samma fuktbelastning kan uppföra sig väldigt olika.
Det är som, tar man två personer här så kan ni uppföra er väldigt olika om ni får fyra öl och så kan man se vad som händer. Det blir helt olika reaktioner beroende på ja, vilka egenskaper man har och vilka tårgränser man har också. Och det ser man, hänger man en gipsskiva som vi gjorde här på labbet, ren gipsskiva rätt från byggshoppen, skulle upp med bitar och hängde in i en fuktig miljö utan någon insmittning av svampsporer i förvägen och sånt i ja, hög luftfuktighet, men den stod bara där i två veckor. Så kan vi säga att den är helt nedmöglad bara av naturlig insmittning och den fuktbelastning som är på två veckor. Och det ser vi också i vattenskador, moderna alltså byggnadsmaterial. Där ser man att det ligger ofta en kritisk gräns på en vecka som de tål och vad fukt är för innan det börjar växa mögel. Så har man en vattenskada på sådana skivmaterial och det har stått vått mer än en vecka, då kan man nästan räkna med att man ska riva ut de materialen. Så man har kort tid på sig att börja torka ut sådana om man ska spara dem från att bli mögliga. Och det kan man testa olika material. Det här är olika isolationsmaterial i och för sig. Vid 85% och 97% relativ luftfuktighet, man sätter i fuktkammare, så ser man vad som händer. Och på 8 veckor, 2 månader, då, så händer det egentligen ingenting på expanderat polystyren och polyuretanskum och extruderat polyuretanskum och guldfiber, rockvull och betong. Det växer ingenting, men det växer lite på kontrollbiten som är furu, ytved. Så man ökar fuktigheten så möglar det på alltihop, faktiskt. Och det är inte att säga att kanske att betongen har så mycket näring, men det kan vara den där formoljan, det kan vara förorening på ytan, det kan vara fingeravtrycket som jag satte på när jag satte ner provbiten i kammaren. Så det, i princip så kan man räkna med att det kan växa på allt om det bara är fuktigt nog. Och det är på er poäng att när man ser på skador så är det olika egenskaper. En vattenskada, trävirket har gått bra, guldfibern har gått bra och gipsskivan är helt svart. Med samma fuktbelastning, samma temperatur, men olika egenskaper med tillgång på näring. Här är cellulosan till exempel helt inkapslad i lignin. Här är cellulosan helt frikokt från lignin, så här ligger den bara lättillgänglig för mögelsvamparna. Så man måste förstå vad som är egenskaperna om man ska kunna förstå vad som kommer att hända. Och kan man säga som relativt sett så kan man placera olika material på en sån risklinje här, så kan man säga att men materialen ska man inte ha i sådana riskområden. De här är väldigt mycket mer motståndskraftiga och jag vill tro att lera hamnar någonstans här också till exempel. Men har man lera och börjar armera den med halm och sånt, och jag har sett några halmhus i Norge som har varit ganska häftigt mögliga kan man säga, och det kommer en del skadedjur som börjar leva där. Så man ska vara försiktig med att tro att det är huvudmaterialet som är det som styr vad som händer. Det kan vara tillsättningsämnen som kan göra att det här blir faktiskt mycket värre. Så man måste verkligen förstå totalen för att det ska veta vad som händer. Men sen ser vi, det här är något hus. Man bygger en del hus i Norge med massivträ. Och här byggde vi upp en sån konstruktion. 2 stora bitar av massivträ och isolation emellan. Så stod det vått i ja, 2 eller 3 månader. Och det kom ingen mögel på det här trävirket här. Överhuvudtaget. I samma tid så hade vi en vanlig bindningsverksväg med gipsskiva och trävirke i och för sig. Och mineralfiber. Och allt det här som ni ser i missfärgen, det är mögel. Så helt identiska förhållanden så blir det jättestor skillnad på hur material eller konstruktionerna i det här tillfället fungerar. För att de har olika egenskaper. Hur buffrar fuktigheten och hur de liksom kan börja eventuella mögelskador kan börja växa. Så man måste förstå vad som finns för möjligheter och begränsningar på olika konstruktioner. Och det kan man se, alltså jag är i och för sig glad i gamla hus, för där har man ju massa erfarenhet. Det är lite grann att titta på och fråga gamla människor. Vad brukar hända, vad brukar ske och vad fungerar? Det finns jättemycket kunskap där. Här har stått i 100 år i en fuktig källare. Björklager, det är granvirke och det är liksom inga skador. Öppnar man i björklager så hittar man lite grann från byggfukten från 100 år tillbaka. Som bara blir en skada då i några månader så stoppar upp. Helt oskadad. Men små rufs i källaren med lite fukt och sånt. Lägger man då in ett nytt material i en sån fuktbelastning med bara lite för hög luftfuktighet så kan det ske stora skador på kort tid. Så igen, man måste förstå vilka material använder man var och vad kan hända om man gör det. Så är det egentligen ganska lätt att undvika skador faktiskt.
Och det är just att den kunskapen saknas ofta. Och då kan man se att man använder sån träfiberskivor, och poängen att förr i tiden som kanske var ganska giftiga, för man pratade om asfaltskivor och sånt, och då var det en del gift i det där. Nu är det bara svart cellulosa, och mögelsvamparna som är färgblinda lika mycket som mig, de bryr sig inte om vilka färg det är, de bara äter upp det som är där. Och de går rätt på det här, för det är jättelätt att mögla på träfiberskivor, för det är bara ren cellulosa att ta tag i. Virket är mycket svårare att gå lös på. Så det blir olika egenskaper igen. Så man måste förstå det här, och så måste man förstå vad som händer. Typiska krypgrunder som vi snabbt pratade om här tidigare. Varför uppstår det skador i en krypgrund? Det kan vara helt torrt på marken. Det kommer ingen fukt till överhuvudtaget. Och så möglar det i alla fall. Och det är ingen läckage från badrummet över där. Det är bara för att man har en byggnadsfysik som fungerar så här. Att ändrar man på temperaturen så ändrar man på luftfuktigheten i motsatt riktning. Och då är det väldigt enkelt att förstå att tar man in varm fuktig luft som det här nu, 25 grader ute och 60% relativ luftfuktighet, det är ganska normalt. Det vill jag tro att det är här ute. Grader Celsius och 60% RF. Så vet vi att för varje 5 grader temperaturskillnad, som cirka, så ändrar man den relativa luftfuktigheten med 20%. Så när luften kommer in här är 20 grader. Vad blir luftfuktigheten här då? 80. Sen är det en som vågar säga någonting här. Och sen när det kommer in i det fuktiga lagerrummet eller i källaren under här där det är 15 grader. Vad händer då? Va? Någon andra? Ja, det blir 100. Poängen är att man kan ju få stora fuktproblem bara av temperaturändringarna som händer hela tiden egentligen. Dag och natt, sommar, vinter, som betyder att man måste ha koll på vilken luft man har och vart den tar vägen. För det förklarar väldigt mycket av de skador man får på sånt som kan se lite konstigt ut. Det är helt torrt. Kryper in när man ser ingen fukt och man kan lägga ut en plast på marken och mögla fortfarande. Och då får man se på vilka förhållanden som är med den här genomluftningen här och vilka material man har där. Hade man haft ett vanligt träbjälkelag med trossbotten av gran, så har antagligen i alla fall klarat sig mycket, mycket bättre. Så det är att man ska döma ut något material eller konstruktion, då måste man veta under vilka förutsättningar det är som man har fått skador eller man bedömer det här. För här är ju inte lösningen att sätta in en avfuktare. Eller ja, det är en slags lösning. Här vill ju troligen lösningen vara att bara byta de där skivmaterialen med trossbottnar och granplankor. Så blir det troligen fungera gott tillräckligt bra. Men det är lite mer arbetskrävande och då gör man inte det, för det är lättare att lägga i skivmaterial. Så man måste förstå byggnadsfysiken, att den är väldigt enkel och väldigt avgörande egentligen. Och det kan man se här. Här är ett gammalt bjälklag som är reparerat på grund av något tak eller läckage utvändigt. Så man bytte en del av bjälklaget som ut mot grundmuren. Och det är ett gammalt hus. Där vet vi det fungerar med rena trämaterial. Den nya läkten som kom på för 5 månader sedan, den är helt fin. Men den träfiberskivan som är lite konstig, den är helt luden av mögelsvamp. Så igen, det är inte fuktigheten som är ett problem, det är materialet som är ett problem. För det här har bevisligen stått bra i 150 år. Och då började det ner och hålla på att dona runt huset och ha massa pengar på det. Istället för att byta ut med granvirke. Det säger sig själv vad som är förnuftigt att göra i alla fall. Sen är det där med att får man några stora skador så är det klart att det är alltid skrämmande. Eller lite häftigt i och för sig. Och det här kom på 3 månader. Och så säger vi att husvampen kan växa liksom ett par centimeter i dygnet om det är väldigt trevligt. Men, och det gick ännu fortare. Men poängen att när man får sådana speciella skador, då kom det inte på 3 månader. Då kom det på 30 år plus 3 månader. För när man frågar husägaren så ja, pappan hennes hade ju reparerat någonting på 70-talet och sånt tidigare. Så det var någonting man hade donat med och försökt att bli kvitt. Så husvampen har stått precis under bjälklaget och i väggen och växt men inte helt kommit fram. Och så kommer en ny fuktskada eller vattenskada. Och då bara blommar den till. Men poängen är att den har inte kommit på 3 månader. Även om det synliga har gjort det. Skadorna kommer över lång tid. Så lite grann is i magen och bedömer man skada faktiskt utifrån helheten och inte bara ytan. Det är också viktigt. Ja, nu är den här enkel. Ett museumshus i för sig, så det är en dålig utluftning. Och det är ett bibliotek mot norrväggen här. Så här är i rummet.
så är det 20 grader, 75% relativ luftfuktighet. Och så bara bakom böckerna på utsidan där så är det 2,5 grader kallare. Och vad händer då om det blir lite kallare i den väggen? Luftfuktigheten stiger. Och det ser sån ut. Och då igen, vad är det som är fel? Är det böckerna som är fel? Är det rummet som är fel? Är det temperaturen eller luftfuktigheten? Det finns olika lösningar på det här. Och det är inte ett facitsvar, men man måste förstå först. Så kan man se vilka möjligheter man har på vad som är problemet. Sen kan det vara väldigt materialberoende också. Det är ett arkiv med lika hög fuktighet hela vägen. Som att den boken möglar, den möglar inte, den möglar inte och den möglar som 17. Och för oss så ser de helt lika ut. Så man måste liksom förstå att det här kan vara nyanser som har stor betydning. Vet man vad i konstitution, man vet vad man kan förvänta sig, så ser man om det här fungerar eller om det är någonting som inte riktigt är som man tänker sig att det ska vara i alla fall. Och då är det ganska enkelt det ofta. Att man först, det är inte jättekomplicerat det här. Men det är just att man ska förstå material, byggnadsfysik, så kan man förutsäga vad som händer av byggnadsbiologin. Och egentligen tvärtom. Ser man en skada så kan vi faktiskt utifrån den berätta vad som är förhållanden som har förorsakat den här skadan. Det är två sidor av samma sak. Så det att ha kunskap gör att man får lite makt över skadorna egentligen. Men sen kommer jag in på det med mykologin. Då. Vad är det vi pratar om? Ja, för det första är det så massa konstiga arter som, och det har förstått i och för sig på svenska, så har de i stort sett inte svenska namn. Vi har satt norska namn på de här för att det är ofta beskrivande när man, hur de ser ut eller hur de uppför sig. Vannskademugg, det säger väl ganska mycket om vart den växer någonstans. Det är inte liksom i kylskåpet, men det är faktiskt när det var en vattenskada. Och det betyder att ser man vilken art det är, det är som att komma med ett palmblad, så vet man att det växt upp i Norrland heller. Så man vet ungefär vart svampen har växt och man ser vilken svamp det är. Och typiskt sommarkondens är den där, och om det är vinterkondens på badrumsvägg eller badrumsfönster så är det den arten som växer. Så det är många nyanser och de har olika egenskaper. Och det betyder att det att identifiera svampen berättar mycket om varför det har uppstått en skada. Och det här är ju ganska typiskt exempel. Det är ett träbord där det är sån friluftsmuseum. Gammal träbord har stått i sån ouppvärmt hus. Och så ligger en slev där och så är det massa mögel här. Ingenting där, ingenting här. Hur kan det bli så? Ja, det är någon som inte diskar riktigt noga på 1600-talet. Och så sitter det kvar fortfarande. Och klart att det är en sak att förstå skadan. Och då vet man att här behöver man inte sätta in en avfukter eller spruta massa svampgift. Här är det egentligen bara att ta disken som någon skulle ha gjort för länge sedan. Som alltid så är det någon som får ta disken för andra. Men det är enkel lösning. Och det är det som är så viktigt. Har man förståelse så kan man göra små åtgärder och få ett bra resultat. Och det ser man, rötskador och allting. Ofta är det små detaljer som avgör hur väl eller dåligt det går. Här kan man se att en del av virket är helt oskadat medan vårveden är helt nedbruten här. För att det är lite olika tillgång på näring och hur fuktigheten tas upp i V-cellerna. Och så kan skadorna bli väldigt lokala. Och då är kanske åtgärderna inte heller så väldigt omfattande faktiskt. Så klarar man förenklar det så pass att det är fyra faktorer man ska komma ihåg, vad man ska tänka på här. Det är om det finns tillgång på vatten, näring, en förnuftig temperatur och att det är tillräckligt länge. Och då är det ju faktiskt ofta som med till exempel badrum att även om man har tonårsdöttrar så de duschar ju inte hela tiden. Och det är någonting med att det är ganska kort våtid på ett bad. Det är bra ventilerat och det mesta som folk flest är bekymrade för vattenångan, den vädrar ju ganska fort den faktiskt. Problemet är självklart det vatten som kommer bakom det kaklet som inte alla vill ha på vägen, men den som ofta är där. För där får du en vattenfas och då får du i och för sig ett kapillärmöjlighet in i väggen. Och du har också en ångfas som kan påverka med 40 grader vatten och en 20 grader vägg, så händer det någonting där också. Så det är olika småförhållanden som är viktiga att förstå hur det påverkar de här faktorerna. Men ta bort en av dem där så händer ingenting. Det är så enkelt. Är det minusgrader så växer ingenting, är det helt torrt så växer ingenting. Men också det att förstå att det är liksom hur lång tid och hur fuktigt det är har ju någonting att säga hur illa det här blir. Det här står väl med i boken, så det behöver ni inte försöka komma ihåg ens. Det kan jag bara läsa efteråt. Men det är just att ju fuktigare desto snabbare växer eller större risk är det. Det är lite grann som köra bil, att ju fortare ni kör desto större risk att ni förlorar körkortet. Och det är någonting med
det är ganska logiskt när man tänker efter egentligen. Och är det fritt vatten så säger vi i moderna hus då är det en vecka innan det möglar på normala byggnadsmaterial. Och då kan man se liksom att det är liksom speciella arter som kommer in i speciella koncessioner och de har speciella egenskaper som betyder att den där svampen här, den hittar vi bara inomhus i källarväggar där det sitter en ångspärr i princip. Tar man bort ångspärren så blir det mycket torrare i precis den samma väggen för att det är olika egenskaper med en ångspärr eller utan. Med ångspärren i den här väggen som inte har någon speciell insig tillförsel av fuktighet utifrån så ligger en jämnviktsfuktighet på cirka 85%. Tar man bort ångspärren på den här sidan regeln och sätter upp en gipsskiva så blir det betydligt torrare. För det blir helt olika egenskaper i den väggen om man har ett tätskikt eller ett ångöppet skikt. Så det är viktigt att förstå vad man har för förutsättningar. Och då man har en plast och det har en organiskt material så möglar det väldigt lätt på de material som är där. Det är lite grann också att förstå att det finns ju olika sorters mögelsvampar som då också har olika egenskaper. En sak om det är sådana här missfärgande som sitter på utvändigt trävirke på sådana fogar, alltså silikonfogar på badrum och sånt. Så är det ofta väldigt mycket missfärgning och väldigt lite påverkan på inomhusklimatet. Så det är all mögelsvamp, den som är på insidan av de här böckerna som jag har tagit den varje där, det är den samma svampen och de påverkar egentligen inte inomhusklimatet någonting. Man ser dem, de ser otäcka ut men de är faktiskt nästan omöjliga att hitta i luftprover efteråt. Så det är väldigt olika effekter av mögelskador. Men sen får man förstå att det är väldigt små marginaler för om det möglar inte. I princip så kan det vara alltså från en våt yta så kan det vara en gradient på en millimeter som är gynnsamma för mögelväxt. Och sen utifrån luftfuktighet och sånt så blir det så torrt att det inte kan växa. Men en millimeter är fullt tillräckligt för mögel. Och tänker man att en mögelspor är någon tusendels millimeter så har de ju massa plats. Det är ungefär som om vi står och tittar i Paris och tittar ner i Eiffeltornet och tittar upp på toppen. Så är ungefär samma storleksförhållanden på den mögelsporen på en millimeter på oss och Eiffeltornet. Så det är klart det blåser mer uppe på toppen än vad det gör ner vid markplan. Så det är olika egenskaper och det ser man. Tittar man på en yta som har möglat på grund av kondensering och sen så torkar det lite grann upp då efterhand som luften cirkulerar så kan man faktiskt se att mellan trådarna så växer svampen lite bättre, lite längre. Det är lite längre våttid än på toppen av tråden som är en millimeter högre upp då. Så faktiskt att det är helt märkbart för mögelsvamparna om det är en millimeter skillnad i höjden. Och då kan man i princip hitta helt olika arter nere i dalen mellan glasfiberväven eller på toppen. Så det är små, små skillnader som avgör hur svampar utvecklar sig. Och sen är frågan hur det påverkar hälsa. Mögelsvamp är ju väldigt svårt att säga så väldigt exakt hur det är. Och det är enklare när man har vanliga svampar så kan man säga att all svamp är ätlig. Och det är väldigt enkelt liksom, för det vet man att det kan man äta. Och för sig kanske inte alla så väldigt ofta, men det är någonting med att man förstår i alla fall att det kan påverka hälsa och det gör mögelsvampar också. Och då måste man ju förstå det här med att dos kan vi inte prata om. Hur har man mer en sån gräns att säga att det ska inte vara mögelskador inne? Har vi vanliga svampar så vet vi att en sockerbit storlek av vit eller grön flugsvamp är dödlig dos, men det kan vi inte säga om mögel. För vi äter ju mögelsvamp på camembert och sådana här, så det är helt olika förutsättningar. Och så får man tänka, ja, men hur ska man tänka det här? Och det är svårt att sätta en gräns, men jag försöker illustrera med att säga att det kommer an på. Det man får fråga experterna vad de säger och det är klart att det är någonting som kanske inte är så illa trots allt vi äter dem. Och så är det en del som är inte riktigt schyssta att få kontakt med och så är det klart, några tillfällen så är det illa. Men media är ju gärna sådana att de fokuserar bara på det som är värst. Och så tänker man liksom att mögel är jätteotäckt. Och så gäller att förstå att det är inte nödvändigt. Det är både frågan om vilken art och om det här är mögel. Det här, ofta vi kommer på skador som säger, titta det är läckt här och det är mögelskador. Där finns det ingen mögel. Det har inte varit förutsättning för växt. Det är bara en missfärgning av sot och damm och sånt som är sköljt ut av vattnet. Och ingen växt av mögel. Och klart att då är det viktigt att man förstår att bara för att det är en missfärgning så behöver det inte vara en skada som man behöver åtgärda på grund av hälsa. Det finns ju lite olika och i Sverige finns det helt säkert något samma råd från myndigheterna som det gör i Norge. Där man säger att vi vet att man kan bli sjuk av mögel men vi kan inte säga hur mycket som ska till för att du blir sjuk.
Och även om du är frisk så kan du bli utveckla en sjukdomsbild, så man ska vara försiktig. Och så säger man, därför så är det mögelskador inte, så ska man innan så ska man åtgärda dem. Det är liksom enkelt, och det är ju ingen, det är ingen, inte så mycket att diskutera där i och för sig, men det är viktigt att förstå att det är inte bara svartvitt. Har man, som nu här då, vi har ju i och för sig ett lite dåligt inomhusklimat med några aktinomycetna i golvet här. Men det kommer an på vilken exponering vi har. Sitter vi bara en dag i livet så kanske inte exponeringen blir så väldigt stor. Och då blir dosen motsvarande liten. Och då är det klart att en sån dos är ju inte nödvändigtvis väldigt dramatisk. Hade jag haft extremallergi, alltså verkligen reagerat, då hade inte jag kunnat stått där. Jag har stått utanför och tittat in genom fönstret och pratat mobiltelefon med er. Men det är någonting med att det går hyfsat bra för de flesta. Det är kanske 1-2% av befolkningen som har mögelallergi. Vi andra har mer än sån här att ja, vi får lite sån här symptom på att vi trötta och slitna, ont i huvudet och koncentrationsproblem och lite sådana saker. Men det är inte jättedramatiskt nödvändigtvis. Och därför kan man ju se lite grann på, är man frisk, kort uppehåll, alltså man är inte belastad för så mycket, så är det inte så väldigt illa. Det är ju, om man krattar löv i trädgården så är det ungefär, ja, det är mycket värre exponeringen om man står inne med en mögelskada i källaren. Men poängen är att du krattar löv kanske en timme eller två i källaren är det hela tiden. Så lång tid så måste man bära åtgärder. Och är man i en extrem situation så klart, då måste man ju ha åtgärder, eller man känner att det känns inte bra, eller man vet att man är sjuk, har sjukdomssymptom, så måste man ju åtgärda det. Så det får man lite grann nyansera om man vill, men man ska inte underskatta mögelproblem. Problemställningen är ju ofta att man har ju alltid lite mögel i luften. Det har vi ju bara, vi går ut och andas frisk luft så har vi mögelsporer ute. Och det är helt okej, det tycker vi är bara frisk luft. Har vi en skada här inne så kan det bli lite större belastning än vad vi borde ha. Någon reagerar, någon gör inte. Problemet är för hantverkarna och de som jobbar med det dagligen. Folk som går på besiktningar och undersöker, öppnar upp konstitutioner och andas in miljoner med sporer. Vi blir ju dåliga mycket mer, oftare än vad husägare i övrigt blir, för att de blir utsatta bara för en kort exponering. Men så är det gärna så att vi, som sagt, den mögelsvampen som sitter på utvändigt obehandlat virke, det är grått och fint och det vill vi ha. Sitter den samma svamp på målat virke så svär vi lite grann och försöker ta bort den. Och får inne på en gipsskiva i badrumsväggen så är det ingen som vill ha den där. Så det är klart, det kommer an på var den är, hur skadlig den eventuellt kan bedömas att vara. Och samma med med kloakskador som man kan få på bad, alltså bakterier. Det har ju lite grann att se på hur illa är det. Och där kommer man med, om man har kakel eller något klinker på golvet och fogat emellan där, så kan man se om man smittar ut kolibakterier på en sån yta, så betyder det att frågan är då hur förorenat blir det här? Måste man slå upp alla kakel eller klinker och komma ner på betongen, eller hur illa är det? Då kan man se att vatten går gärna igenom flisfogarna eller kakelfogarna, för att de är inte vattentäta nödvändigtvis. Men i varierande grad så går vattnet igenom. Men det ser faktiskt ut som fogarna filtrerar bakterierna i det här tillfället. Då tar vi prover sen efteråt och odlar upp och ser hur mycket som går igenom. Så kan man se att om man bara fyller på massa kloakvatten och häller av det och väntar 5 minuter och tar prover från ytan på kaklet, undersidan av kaklet och på betongytan, så ser man att redan där så är det faktiskt mycket mindre på undersidan av kaklet och på betongytan efter 5 minuters, att det har stått och lufttorkat i 5 minuter. Och väntar man en halvtimme, fyller på en massa kloakvatten och så häller av det, så får torka den eller vänta en halvtimme exponering, så ser vi faktiskt att det är ytterst lite som finns under kaklet och på betongytan. Fortfarande en del på ytan av kaklet, men det är en klar reduktion. Väntar vi ett dygn, som gärna händer när man väntar på hantverkarna eller vem som ska komma, då ser man att det är fasiken ingenting som överlever, varken på ytan eller under eller på betongen. Och det är ganska logiskt, för de här bakterierna som många är väldigt rädda för, det stämmer, vi har i Norge så ungefär 70 000 vattenskador, precis som i Sverige, jag tror det är mer i Sverige i och för sig. Och cirka 10% av det är tillbakaslagsskador, kloakskador. Så det är stor fokus på sån E. coli-bakterier på badrum. Men för de kommer upp genom avloppet. Då. Men det visar sig att väntar man ett dygn, så stort sett har alla bakterierna dött.
Och det är ganska logiskt, för att dels så är det att de skulle leva i 37 grader näringsrikt vått. Kommer ut på golvet så är det inte näringsrikt, inte 37 grader och inte vått heller. De dör för det blir torrt. På betongen så är det en jättehög pH. Jag vet inte hur lera har för pH, men jag tror kanske inte så hög. Och om man gör en åtgärd med desinficering dessutom så är det klart att allt det dör. Så kolibakterier i våtrumsskador är betydligt mycket mindre problem än vad folk tror. Sen att det är en äcklig skada, det är okej, men det kan man ju göra. Alltså, det är inte värre än alla småbarnsföräldrar som har bytt blöjor någon gång, så tänker vi det har varit bort det värre. Så det är bara sånt där. Men sen om man har lite röta och om man har sån röta att man får rötskador, så är det ju problem att det är också någonting som har uppstått för att det har stått vått lite för länge. Och som sagt, det kan komma, se ut att komma väldigt fort, men då har man ju någon för historia som är orsaken till att det kommer väldigt snabbt. Sen är det mycket konstiga rykten och påståenden om husvamp som det stämmer inte. Och då får man väl kanske göra så att då får man ju förstå att jag har till och med skrivit en bok om rötskador som ni inte får gratis. Så den får ni i så fall köpa. Men poängen är att man får sätta sig in i vad det handlar om, så förstår man väldigt mycket. Och det är viktigt att förstå att i äldre hus så är det ytterst vanligt att man har eller har haft husvampsskador som har faktiskt kunnat åtgärdas ganska hyfsat enkelt. Öppnar man upp konstruktioner i äldre hus så hittar man små husvampsskador lite överallt utan att det är något problem. Så det gäller att sänka skulden och tänka att det är en rötskada, det är inte bra. Men gör man rätt nu så kommer det faktiskt att fungera. Så det gäller bara att man klär in det här med och får en ny fuktbelastning, för då kommer den växa vidare ganska hyfsat snabbt. Så man ska inte ändra byggnadsfysiken på ett sätt som man inte riktigt kan förutsäga vad som händer. Och särskilt inte om man har småskador som ligger i konstruktionerna som då kan vakna till liv. Och det är också typiskt. Husvamp, den behöver jag, som var nämnt tidigare här, något basiskt material för att kunna bryta ner oxalsyran som den producerar när den bryter ner virke. Hittar inte basiskt material så är ju av till att den har som tur att den finns rockwool. Och rockwool har cirka 10% järntillsats för att den ska vara brandhämmande. Och järn, som om ni kommer ihåg gymnasiekemin, som att den oxiderar från Fe2+ till Fe3+. Det är precis samma effekt som kalken har när den går från kalk till kalk, alltså Ca+ blir väl. Så poängen är att det sker alltså en nedbrytning av, och rockwool fungerar som en gödning för husvamp. Den bryts ner av husvampen och den fungerar som en gödning. Så husvampen som växer in mot rockwool kan ha en väldigt snabb vidareutveckling. Så ska man isolera konstruktioner så ska man ju vara försiktig med vilka material man använder. Och då är det risk för någon husvampsskada, så ska man ju undvika rockwool till exempel. Och då är det bättre med cellulosaisolation. Och då gäller det att förstå, här får man ju undersöka först om man har en konstruktion. I ett helt nytt bad så är det ju helt torrt och fint, och då får man bygga badet så det inte uppstår någonting. Har man en gammal konstruktion som man ska renovera och göra någonting, så får man titta, har vi tecken till skador? Så kan man med släpljus se något helt annat än om man bara lyser rätt på en yta till exempel. Då kan man se om det är mögel. Man kan gå runt och titta i konstruktioner. Inte för att man bygger så många bad i stavkyrkor, men det var en snygg bild i alla fall. Och poängen är att man får ju kontrollera där man misstänker att det är en risk för skador. Och då är det ju inte här i rummet, men det är i krypgrunden, det är inne i stängda, dolda konstruktioner. Och det är ju bara att börja undersöka, så hittar man ju som regel de värsta punkterna. Så kan man se om det är något problem där eller inte. Och det är som typiskt att man kan säga att KTH kom med en rapport för 15-20 år sedan så att krypgrunder kan man inte ha. De går åt fanders. Och sen så verkligheten är att man kan krypa ner i 200 år gammalt kyrkor eller vad det skulle vara. Det är då ingen stavkyrka om det är 200 år. Men i alla fall då kan man se att här är snustort på marken. Det ser man här också. Material som har stått där i lång tid och inga skador. Men då fungerar det mot all teori i och för sig. Men det är faktiskt i praktiken så fungerar det. Och då är det viktigt att man inte börjar göra massa åtgärder. Sätta in avfuktare eller byta spruta gift eller göra massa konstiga saker när det bevisligen fungerar. Så verkligheten är det man ska se på, om det fungerar. Och sen ska man ju ha kunskap om teori, men det är inte teorin som ska styra hur vi ska bygga. Det blir ju helt fel. Och så man får ju förstå att okej, kom man ner i den här krypkunden, men det var lite värre. Då har det ju hänt någonting. Då får man undersöka varför det har uppstått. Och här kan man se att skadan är värst ner mot marken. Och mindre här och mindre här, och golvplanken är helt oskadad. Så förstår man att det är någon fuktbelastning här som är, inte har varit helt bra. Men alltså tolka skadan så vet man vad som är, och tolka frånvaron av skadan så vet man också vad som fungerar.
i det huset. Och ska man göra åtgärder så är det väl egentligen inte gå in på internet. Det är jätteviktigt. Man måste veta vad som är fakta i saken. Det är väl, om man känner sig dålig så ska man inte slå upp i fast, för då vet man ju allt som man kunde ha kommit ut för. Men man ska se på verkligheten. Vad är man har av fakta? Vad är det och varför är det där? Och vad är konsekvenserna? Vad betyder det här? Sen man har det som på mögel till exempel, så det är typiskt. Man får se på, blir det vått och man hinner torka ut innan det blir skador, så har man ju faktiskt inga problem. Det kan vara torrt och så har det redan blivit skador. Då får man åtgärda dem där på något sätt. Byta ut material, ytrengöring, och eventuellt om det bara är lite smådammigt och sånt, så kan man faktiskt göra rent på ytan också, även om det inte är en etablerad skada. Så ser man individuellt svenska rapporter och sånt där man ska testa liksom vad kan man göra med pensling med fungicid, ånga, värme och sån. Och det ser man ju ofta att det blir gjort. Vi är inne i en del tvistiga saker även i Sverige på, så ser man att det har varit gjort olika åtgärder. Men det här var konklusionen i den undersökningen, och det tycker jag är ganska typiskt. Det kan man ju säga det med en gång. Det funkar inte. Antingen så är svampen borttagen med att hela materialet blir borttaget, så får man ytrengöra så man får bort den. Så det är liksom att den enkla versionen, ta bort möglet. Den svenska versionen är att när mögelskador konstateras på verksamhetsutövaren åtgärda orsaken till fuktskadan och byta ut det skadade materialet. Ja, man kan ju skriva det konstigt. Jag tycker, använd sunt förnuft åtminstone. Nu ska jag ta hoppa över ett svenskt exempel där som ni inte behöver se något på. Och tänk på vem är det som säger vad man ska göra. Är det någon som kanske till och med tjänar pengar på de råden och ger, då kan man ju vara lite skeptisk kanske i alla fall. Och ofta är det ju faktiskt sån. Se på en skada, ta ett steg tillbaka både mentalt och fysiskt och få lite översikt vad det handlar om. Så är det inte nödvändigtvis så jättekomplicerat, bortsett från språket möjligen. Men det är faktiskt ofta påfallande enkelt att förstå vad som har hänt. Men med ingenjörtänk så kan man ju koka ner i massa detaljer som inte har något med saken att göra. Men använd sunt förnuft. Och badrum då, vad är vi kan se? Och vad är vi inte kan se? Alltså det är ju ofta så att man förväntar sig vara ganska, vad ska man säga, lite sånt synsk för att man ska veta vad som finns. För allt är ju dolt i konstruktioner. Jag brukar säga när jag undervisar i Norge att i Sverige så har man badrum med synliga rör, synliga, allt är synligt så det händer inget, och man har ett väldigt bra tätskikt så det går jättefint. Men i Norge ska man lägga allt bakom inne i väggen och dolt, och man hänger upp toaletterna på väggen och allt är dolt. Men man gör ju samma skit i Sverige också, det är väldigt dumt egentligen. Man ser väldigt lite. Av och till så är det en lukt, och då kan man ju gå på det liksom. Är det någonting man kan tolka av lukten som kan säga vad det är? Är det kloaklukt till exempel, så är det ju någonting med golvbrunnen som regel, eller någon med luftningen som inte fungerar. Det är ganska sällan att folk säger att det verkligen luktar mögel. Det är massa andra orsaker som man får försöka tolka, men information om lukt är väldigt illustrativt på vad som kan vara en möjlig orsak. Det är ett helt egen föredrag där egentligen, men ofta så är det att man ser ingenting. Och ser vi någonting så kanske folk tycker det är jätteotäckt. Tittar man bort i hörnet här, så ser de någonting och tänker, det är jättefarligt. Och så vill de börja göra åtgärder och tror att hela väggen är skadad bakom där också. Och så säger man, men känn med fingret här, är det lite slämmigt här och går lite ner? Ja, det här är vatten blir liggande med lite tvålrester och lite hudrester. Och så ligger bakterierna och utvecklas och så kommer lite mögelsvamp. Och så är det en missfärgning som inte påverkar någonting egentligen, bortsett från det visuella. Lukten kommer från bakterierna, sen kan man tvätta bort. Det där är helt ofarligt för vägg och konstruktion och för inomhusklimatet egentligen. Sen är det värre om det står om någon anledning och det blir mögel som verkligen växer för att det är så hög luftfuktighet generellt sett. Då är det ju ett problem, men det är också på ytan. Det gäller att se, går det in i konstruktionerna? Har man kontroll på det som är tillstötande eller angränsande konstruktioner, eller vet man inte hur det är? För det är klart, det är virke, så kan du med samma fuktbelastning i princip så kan få mycket större skador än om det bara är en lite saltutfällningar. Problemet är ofta att de bygger så att man kanske inte kommer till och kolla. Och om folk kan kolla ner så vet de inte vad de ska se efter eller vad de ska tolka. Så det är ofta mycket okunnighet här också. Och så är det vad vi kanske ser men inte har lust att se heller i och för sig. För det är gärna så att folk tycker, ja, de tycker det är mycket som är otäckt, men egentligen, vad är problemet?
det är ju faktiskt bara en del av oss själv som har hamnat på ett annat ställe än där vi själv var. Så det är liksom bara att tänka att det där är ju inga problem. Men det kan fylla upp och det kan ge läckage och det kan ge liksom problem om det är dålig anslutning här. Och i det här miljöet så lever ju självklart en del andra saker som folk tycker är ännu otäckare. För de springer omkring på när man kommer på morgonen eller sätter på ljuset. Det är då det som heter nattsmyg egentligen, inte silverfisk, för det är faktiskt en fisk som heter det. Men nattsmyg heter den på svenska, om ni inte visste det. Och den lever lite grann inne i golvbrunnen och lite grann under någon, in på badet. Så det är några få individer och det är lite problem, men de kan leva ganska länge så man kan bli lite van med dem i och för sig. Men i och för sig, det ska inte vara många av dem. Är de bara här nere och försvinner ner under toaletten och sånt när man sätter på ljuset så är det oproblematiskt. När man börjar hitta dem i vardagsrummet i köket och sånt, så är det ofta tecken på att det är en dold skada någonstans, en droppläckage någonstans. Och det är ett dåligt tecken. Så det är faktiskt en fuktindikator, enten de stora och små. Så får man försöka tolka vad man ser. Sen är det ett problem, och den kommer faktiskt från Sverige. Nej, sist, alltså den kom till Sverige före den kom till Norge. Den kom till Sverige på 80-talet och jag hittade den för 3 år sedan i Norge. Och på svenska heter den långsprötad silverfisk. Och det är då, den liknar jättemycket på en silver, alltså nattsmyg, om man bara ser den så här. Men den har helt andra egenskaper. Den här går ju där det är fuktigt och inga andra ställen. Den här går där det är torrt och inte där det är fuktigt. Så det gäller att förstå, om man har misstanke att man har ett problem med insekter på grund av fukt, så får man kolla om det stämmer eller om det är faktiskt den andra, den elaka storebror som gör mycket värre. Då kan man fånga dem och se vad det är för någonting. Så ta kort och skicka på mejl så kan man se vad det är, eller fånga och fällor. Och poängen är att det är alltså någonting, de blir ganska stora, de lever 6-7 år, kan bli upp i 2 centimeter, nattsmyg blir bara 1 centimeter. Och de här kan bli hundratals, tusentals i hus. Och de går överallt i alla rum, lite grann på badet men i övrigt i alla rum. Så det gäller att förstå att när folk säger att de har så mycket nattsmyg eller silverfisk, så behöver det inte vara det. Det kan faktiskt vara den här kravaten här som gör, den är ofarlig för oss, men den är ganska otäck. Ganska hårig, så på norska heter den skäggkrä, alltså någon sån skägg som ni kan se här. Men problemen, de blir ganska stora, så 2 centimeter, de börjar krypa överallt. Så, som en kvinna sa att hon hade väl inget problem om du av och till hade något skägg bäst i sängen, men hon ville gärna välja vem det var. Så det var liksom att hon tyckte inte det här var något trevligt i och för sig. Men, och det blir många av dem, så poängen att de kan göra lite skada på gipsskivor, på gipspapper och på böcker och lite såna olika saker. Men stort sett är de bara väldigt otrevliga och ingenting med fukt att göra. Så det är bara att bygga om ett bad för att man har silverfisk, alltså nattsmyg, när det kanske är den där arten, så är det viktigt att förstå att det behöver inte vara ett problem med ett fukt, även om folk tror det. Men så är det med badet att folk undrar, är det problem här eller inte? Och man kan använda olika fuktmätningsutrustning och så får man ett utslag eller inte, så kan man egentligen inte säga något mer, för att det kommer an på om fuktigheten ligger rätt bak kaklet, men på hitsidan av membranen eller baksidan av membranen ut i väggen. Det måste man kolla vidare i så fall. Ser man att det spricker upp i fogarna så är det ett dåligt tecken. Då är det någon rörelse i den här väggen och det ska det inte vara. För då kan membranen bakom spricka också. Mäta fuktighet i skivor eller träreglar och sånt, då kan man se om det här är onormalt fuktigt. Man kanske går in från baksidan och se om det är fuktigt i väggen för att kolla hur det är. Så ofta måste man undersöka utan att förstöra, och då måste man ha speciella tekniker för det. Kan man öppna och se hur det ser ut, så är det som regel ingen tvekan vad, när man hittar skador. Men så kommer man att veta varför uppstått skadan. Kommer vattnet från en läckage? Kommer det från fuktvandring, eller vad är det handlar om egentligen? Och ofta när man pratar om en membran som ska ligga i väggarna, så är det krav, i alla fall i Norge, att det ska vara krav på 1 millimeter. Det var det producenterna sa. Och det, ska man få den millimeter, 1 millimeter, så måste man, varje gång du stryker på det där, så blir det ungefär 0,1 till 0,15 millimeter. Så det betyder att man ska ha minst sju skikt på väggen innan det är tillräckligt tjockt. Och de flesta firmorna lägger på 1 till 2 skikt, och då blir det garanterat för tunt. Och då kan man få en ångvandring igenom här, och i och för sig läckage i sig. Jag har undersökt vid drygt 200 bad i ett hus, de rev alla baden som var inne och såg. Och det skulle vara över 1 millimeter, och det var 0,7% vad det nu blir som var tillräckligt tjocka. Resten var för dåligt pålagt till och med.
Så det är så att ja, men det är ett modern barn, vi har lagt membran i väggen, det är ingen garanti för att det är bra. Det är snarare tvärtom i ofta. Så man måste vara skeptisk till att moderna konstruktioner och material är det som löser ett problem. Är det inte gjort riktigt så blir det fel. Man kan ta ut proverna och så se, men alltså det ser ut som en sån schweizerost. Alltså det är ju verkligen inte någon garanti på att det fungerar. Och så undersökte vi det här med tätning bara till fäste för duschstången som sitter på väggen. Om den var frånvarande så börjar växa mögel där. Och sen som den här armaturen som kommer ut av väggen och så ska vara tätt där. Så var det för dåligt där och då hade de massa mögelskador i väggarna. Och så golvbrunnen var också otätt. Och de inbyggda toalettcisternerna som jag tycker är ganska otäckt. För det ser man inte vad som händer med läckage och vad det skulle vara. I det här tillfället så var det jättemånga som hade problem. Och sen är det vad man pratar om. Alltså är det synliga eller dolda skador? Vad är det som är problem? Synliga skador de upptäcker vi med en gång så det är inga problem. Men de dolda är ju det som är otäckt. För de står ju över lång tid och blir illa innan man upptäcker det. Ska man börja undersöka så kan man se det kanske. Men det är först när man kommer så långt som man ser att här var det dålig tätning med duschfästet, fästet i duschstången. Eller här där det räcker in med duscharmaturen. Och det ser vi inte förrän vi kommer in i väggen. Och sen är ju frågan hur illa är det här? Det kan ju vara att det bara är lite missfärgning. Eller i fönstret och så tycker man det är otäckt. Men kan man lite byggnadsfysik så vet man att ja, men på badet, där är det kanske 10 minuter eller ja, en halvtimme. Men luften går ifrån alla andra rum till bad, till kök och ut därifrån. Så det som är på badet, det stannar där. Ungefär som tonårsflickor ungefär. Men det är att stort sett så alltså, mögelskador här inne är inget problem för inomhusklimatet i byggnaden i övrigt. Faktiskt. Däremot så kan det vara att hur skadorna är i väggen. Det här tillfället så var det en murvägg bakom och då kommer ingenting ut i badrumsluften och heller inte i övriga huset. Så den skadan är egentligen inomhusklimatmässigt oproblematiskt. En motsvarande skada i en vanlig lättvägg mot ett sovrum förorsakar stora kraftiga hälsoproblem för de som bodde i det sovrummet. Så igen, skador, det är jätteberoende på hur konstruktionen är. Vilka konsekvenser en skada får. Men det ska ju aldrig vara så här oavsett. Det här ska man ju åtgärda. Och då ska man komma ihåg att det gäller att passa på de som jobbar där. Inne i den här zonen där man står och jobbar. Och självklart alla andra också som är utanför den här zonen där man jobbar. För det är väldigt viktigt. För här kan man få stora inomhusklimatproblem om man sprider det här byggdammet, mögelsporna runt omkring till andra delar av huset. Och så ska man inte stå och andas in det där för då ska man ju använda skyddsutrustning för det. Och så får man se att det här var en frisk, det här som nu är allt i ordning, så ser man ju att det sitter ju gröna fläckar kvar. Det är klart att det inte är tillräckligt bra. Det kan man ju lätt påvisa när man tar prover och kollar. Och så är det med lite äldre hus särskilt att det är ju en del andra aspekter man ska komma ihåg också. Det är jätteviktigt så att det inte blir något problem med andra problemställningar som är ganska onödiga. För man kan ju förutsäga var man kan vänta och hitta sådana problem. Ja. Då tror jag vi tar kortformen här på att det är inte alltid att det är mögel. Det här var en kyrka i och för sig bort i Stockholm. De skulle riva ytterväggar och sånt för det var så mögligt. Isolationen var helt svart. Det som det här berättar för mig det är att det var en luftläckage och det här fungerar som ett luftfilter. Det kom in luft utifrån gatan och in och så alla sot, trafikdamm och sånt som satt där fastnade i isolationen. Och så kom det frisk luft in i kyrkan, lite golvkallt men i alla fall det som var effekten. Så att man ska liksom inte bara tänka att det ser illa ut, detta är illa. Det ser illa ut och det är ett helt annat problem än vad vi först trodde i alla fall. Så att man förstår det, så att man gör rätta åtgärderna. Och då är det faktiskt att tänka, vad har vi? Vi har en kontroll eller misstanke, vad är vi vet? Är det dokumenterat? Har vi full kontroll på det hela? Eller man gör åtgärder. Passar vi på de som är vid sidan av? Passar vi på oss själv? Och vet vi att vi gör rätta åtgärderna? Och man bygger upp det här också, om det är modernt med gipsskivor eller bra fuktsäkerhet eller om det är lerklinning eller vad 17 som helst. Man ska veta vad man har och man ska dokumentera det man har gjort så man vet i efterhand att det här blir gjort på det sättet och det kan man stå för. Och då tror jag inte det var något mer där faktiskt. Ja, okej. Okay. Nu är vi långt ifrån Stockholm. Där, för jag höll undervisade en hel dag i Stockholm. Och de visste att jag kom från Norge. Och så vet jag pratade bara svenska ord hela dagen.
Och så kom det folk fram efteråt och sa och tacka för att det pratade så lättförståelig norska. Men det är stockholmare, det är något helt annat än vad ni är. Så självklart, det är inte sånt som man upplever här. Är det några frågor så kanske ni hinner med det innan han nästa kopplar upp sig. Jag hinner. Men jag som har mikrofon så det är inga problem. Nej, men trägnagare är ju, du har ju fyra arter i Sverige idag, men det är en som går i fuktigt virke eller där det är högre relativ luftfuktighet. Det är stimmig trägnagare. Så en som går i ruttet virke som är envis trägnagare. Och det är klart att i och med att larven utvecklar sig i 2 till 3 år tar det. Så om det skulle vara fuktigt en sommar så hinner det inte bli någon skador. Men de ska ha fuktigt över så pass lång tid att om det utvecklat en skada av strimmig trägnagare, då har det varit en lång period med fuktbelastning där, med hög relativ fuktighet. Och de måste ha över 65% de larverna för att de inte ska torka ihjäl faktiskt. Så de är ganska lite tuffa för uttorkning. Och har man i möbler eller sånt och bara tar med in och sätter i vanlig inomhustemperatur och luftfuktighet, så dör larverna under vintern faktiskt. Så det är ganska lätt att åtgärda. Envis trägnagare, den lever av ruttet virke, för det är näringsrikt och det växer mycket fortare i det. Och det betyder att envis trägnagare kan äta ruttet virke och inte friskt. Så den gör aldrig större skada än vad rötsvampen redan har gjort. Så även om det kommer kanske skadedjursbekämpningsfirmor som säger här måste vi spruta insektsgift, så är det helt bortkastat. Är det envis trägnagare så ska du tänka, oj, här är ruttet virke som är problemet. Varför har det ruttnat och vad gör vi med det? Åtgärder man rötskadan så försvinner envis trägnagare av sig själv.